Men du, jag måste fråga, hur många följare har du? Det får du kolla. Ja, det får ju jag kolla. Ja. Herregud. Har du då? Du har ju 88 500. Ja. Det var väl bra. Jag är jätteglad för det. Men kan du kolla mig då? 95,4 000. Ja. Det här är otroligt.